So, hallo. Jetzt sind wir hier bei Abstrakt 1. Bin mal gespannt, was das ist. The Åland Islands are part of Finland. Åland Åland. är en del D av A Finland. Finland. Vad är hans namn? What is his name? It is not my opinion. Det Det är är inte inte min min åsikt. åsikt. I do not care about the opinions of my child, grandchild. Okay. Ja. Ja. Bryr Bryr mig mig inte inte om om mitt barnbarns åsikter. åsikter. The list is long. Listen and long. Han bor i den rika delen av staden. He lives in the rich part of town. And they have good service at this hotel. They have bara service på det här hotellet. Han klipper pappret i två delar. He cuts the paper in two pieces. Katter har nio liv. Cats have nine lives. Här har vi en lista på exempel. Here we have a list of examples. Vi använder ett annat system. Vi använder ett annat system. Vi use a different system. Aldrig i livet. Never in my life. Är servicen bra? Är servicen bra? Är servicen bra? Servicen? Klart fast. Jo. Systemet fungerar inte. The system does not work. What is his name? What is Vad his namn är yeah. hans namn? Detta måste ju kännas vårt åsikt. Vad är din åsikt? What is your opinion? Är servicen bra? Is the service good? Vem är listan? Who has the list? Åland är en del av Finland. Åland är en del av Finland. Jag bara fyller med två en, med en. Okay. Jag håller med om att det är viktigt med bra service. I agree that att det är viktigt med bra. I agree that it. I agree service is very important. I agree good. Service is very important. I agree that good service is important. Okay. Jag håller med om att det är viktigt med bra service. I agree that service is that good service is important. Jetzt, Mensch. Jag vill ha ett rum med utsikt över poolen. I want a room with overview. My God, jag vill ha ett rum. I want to have a med. room with
Utsikt över Polen with view. Over the pool. With a view, okay. In a way or another, på ett eller annat vis. I ett sätt eller ett annat. På ett eller annat sätt. Det ska vara komiskt. He did not like the architect's design. Han tyckte inte om det här. Det är omöjligt att göra på det sättet. It is impossible to do that. Ich habe einfach nur scheiß Wörter jetzt aus. Ich würde die Sätze ganz anders da bilden. So muss ich erstmal überdenken, wie ich die Sätze bilden könnte. Also, wäre unmöglich, at your point said that it is impossible to do it that way. So. He does not like to work in groups. Han tycker inte om att arbeta i grupp. Mag ich übrigens auch nicht. Jag tycker inte om den här typen av grupp. Das mag ich nur, wenn ich nicht weiß, was es geht. Oder wenn ich mich mit was nicht auskenne, dann ja. Ansonsten mache ich es gern für mich selber. Jag tyckte inte om den här typen av trick. I do not like this type of beverage. Det är en sorts kaka. It is a kind of cookie. Den internationella gruppen är där. The international group is there. Är det sista gruppen? Utsikten från vårt rum är vacker. The view from vårt rum. The view of from our room is beautiful. Jag tar inte ordet från honom. I do not take orders from him. 7 sorters kakor. 7 kinds of cookies. Vilken sort? Which kind? Det är en typ av system. It is a type of system. Det är omöjligt att göra på det sättet. Sättet är det bara så. Is this sättet? Sättet. Ja, sättet. I want a room with a view over the pool. Jag vill ha ett rum med utsikt över poolen. Poolen. It is impossible to do it that way. Det är att omöjligt. Omöjligt. Är omöjligt att göra. Det. Göra. På det sätt. Sättet. Han tyckte inte om arkitektens design. He did not like the architect's design. I do not like the type of beverage. Jag tycker inte om den här typen av dryck. Vår grupp reser till Norge. Our group travels to Norway. Jag vill ha ett rum med utsikt över poolen. I want a room with view over with a view over the pool.
In one way or another, på ett eller annan sätt. Det är omöjligt att göra på ett sätt att. På rätt sättet. Ich, ja, har ju gott gemerkt, ich weiß. Så. Nächstes. Den nya profilen. The new profile. Ett samtal. A call. It is a difficult case. Det är en svår fall. En medlem dog. One member died. The boss is always in control. Chefen har alltid kontroll. The next level is difficult. Nästa nivå är svår. It was not difficult to find your profile. Then det var inte svårt att hitta din profil. Vilka förändringar gjorde han? Which changes did he make? The committee does not have enough members. Kommittén har inte tillräckligt medlemmar. Min son är rädd för förändring. My son is afraid of change. Samtalet. The call. One member died. En medlem dog. Vi är på samma nivå. We are on the same level. Har du kontroll? Are you in control? Det här är min profil. This is my profile. Det är ett svårt fall. Is a difficult case. Kommittén har inte tillräckligt med medlemmar. The committee does not have enough members. Den nya profilen. Den nya profilen? Ja. Vi har ett intressant samtal om Sveriges historia. Interesting conversation about Sweden's history. Det är i alla fall ingen spindel. It is oh my god. Det är i alla fall ingen spindel. In any case, it is. In any case, it is not a spider. Så, nummer 4. Allt har ett värde. Everything has a value. His description is very bad. Hans beskrivning är jättedålig. A colorful picture of two men and a baby, en färgglad bild av två män och ett spädt barn. Ja, den där ser jag nästan att jag kan syn. Bokens innehåll. Content of the book. She does not believe her husband's version. Hon tror inte på sin mans version. De talar om en annan kategori. They talk about a different category. Description of the image is on the wall. Beskrivningen av bilden. It's on the wall. Sitta på vägen.
klingt komisch. På väggen. Ist aber richtig. Vad är innehållet? What are the contents? Jag tycker mer om den gamla versionen. Hä? Jag tycker mer om den gamla versionen. Vad är värdet på bilen nu? What is the value of the car now? Hur många konton har du? How many konton? Accounts, ah, yeah. Do you have? Jag har ett konto hos den banken. I have a account at that bank. Det finns inga pengar på kontot. There is no money in the account. Det finns flera olika kategorier. There are several different categories. En bild. En bild? En bild. En image. The content of the book. Bokens innehåll. Wirklich? They talk about a different category. De talar om en annan version. Kategori. Hans beskrivning är jättedålig. His description is very bad. Jag hörde den andra artistens version. I hear the other artists version. Bilden är fin. The picture is nice. Så. Vad blev resultatet? The result. Har du egen utrustning? Do you have your equipment? Your own equipment, missed. Det är ditt val. It is your choice. Vi har ett problem. We have a problem. Both sides are wrong. Båda sidorna har fel. He drove on the wrong side of the road. Han körde på fel sida av vägen. The problem is that you are too ugly. Problemet är att du är för ful. Det är mycket aktivitet i hamnen om kvällen. There is a lot of activity in the harbor in the evening. Var köper man utrustningen? Where does one buy? The equipment. She liked the suggestion. Hon tyckte om förslaget. Har du något förslag? Do you have a suggestion? Ett bra resultat. A good result. Barn behöver mycket aktiviteter. Children need a lot of activities. Många av förslagen är intressanta. Many of the suggestions are interesting. Vi är på andra sidan. We are on the other side.
Hon tyckte om förslaget. She liked the suggestion. We have a problem. Vi har ett problem. Båda sidorna har fel. Båda sidorna har fel. What is the what was the result? Vad? Blev. Blev. Resultatet. Sida vid sida. Side by side. Har du egen utrustning? Do you have your own equipment? Das war jetzt schon wieder lang. Na komm, Internet, du packst das. Gut, dann trinke ich währenddessen kurz was. Nummer 6. All problems have a solution. Alla problem har en lösning. Vi har en överenskommelse. We have an agreement. Det är svårt i början. Det är svårt i början. It is difficult. In the beginning. Vad är ditt ärende? What is your ärende? Errand? Is this errand? De andra alternativen är också intressanta. The other alternatives are also interesting. Vems ansvar är det? Whose responsibility is it? Whose turn is it? Vems tur är det? Vi letar efter andra alternativ. We are looking for other alternatives. The responsibility is mine. Ansvaret är mitt. All problems have a solution. Alla problem har en lösning. Det är min tur nu. It is my turn now. Ansvaret är mitt. The responsibility is mine. What is your errand? Vad är ditt ärende? The other alternatives are also interesting. Det. Andra lösning. Andra alternativ. Alternativ är också intressanta. Intressanta. Jag har ingen lösning på ditt problem. I have no solution to your problem. Jag har ingen lösning på ditt problem. De två länderna har en överenskommelse. The two countries have an agreement. Det här är bara början. This is only the beginning. Det finns bara ett alternativ. Det finns bara ett alternativ. There is only one alternative. Ni tar inte ert ansvar för barnen. We? You? Do not take the responsibility for their children. For their children. You do not take your... Okay. Ni tar inte ert ansvar för barnen. You do not take your responsibility for their children. Okay.
Nummer 7. I like the end of the book. Jag tyckte om slutet av boken. Det finns inget hopp. There is no hope. Min önskan är att vi hittar en lösning. My wish is that we find a solution. Effekten var mycket intressant. The effect was very interesting. Beslutet fick ingen effekt. The decision got under effect. Got no effect. I have a dream. Jag har en dröm. I have many thoughts. Jag har många tankar. Ett lyckligt slut. A happy ending. Perfect ending. Kan man happy ending sagen? Ich habe mal gehört, kann man nicht sagen im Englischen. Tankarna. Ja, vielleicht gibt es einfach nur kein happy end, was weiß ich. Tankarna. The thoughts. Det är mitt beslut. It is my decision. Det är en intressant tanke. It is an interesting thought. Effekterna är inte stora. The effects are not large. Jag tycker att beslutet är bra. I like. No. Jag tycker att I think it's just nine. Doch, I think the decision is good. My wish is that we find a solution. Min. Önskan är att vi hittar en lösning. Jag tyckte om slutet av boken. I liked the end of the book. Det var bara en dröm. It was only a dream. Jag har många tankar. I have many. Effekten var mycket intressant. Effekten var mycket intressant. Schreib mal effekten. Schreib bestimmt falsch. Effekten interessant. Das schreibe ich auch mal falsch, weil ja wegen diesem komischen. Ach, die lassen das eh draußen. The decision has no effect. Beslutet fick ingen effekt. The effect was very interesting. Effekten det var mycket intressant. Nummer 8. The European Union is important for the countries of Europe. Den europeiska unionen är viktig för europeiska länder. It is 25 degrees in the water. Det är 25 grader i vattnet. Ja, telefonnummer. Jag hör röster. I have, also I hear voices. The proof is that we are speaking about it. Beviset är att vi pratar om det. If you have the possibility to come, you're welcome. Om ni har okay.
möjlighet att komma. Ni är välkomna. Tänk över, det är bestämt falsch. Om ni har möjlighet att komma, så är ni välkomna. Det reimt sich. Han tycker om att höra sin egen röst. He likes to hear his own voice. En union mellan Sverige och Norge. En union between Sweden and Norway. Vi har alla våra roller. We have all our roles. Skådespelaren fick en stor roll. The actor got a big role. Rösterna från andra sidan. And the voices from the other side. Det finns inget syfte med att göra så. Det finns inget syfte från... Was? Det finns inget syfte med att göra så. Syfte skrev man, glaube ich, med Y. Så ett komiskt ord. Ja, haha. Det hade jag inte med de andra dings. Det har jag inte märken kunnat, glaube ich. Du har inga bevis. Det kan jag nog inte märken. You have no evidence. Syftet är att hjälpa barnen. Purpose. Hur spricker man det så aus? Kan jag nog? Purpose. Is to help the children. Vielleicht war das auch einfach in diesen Dingen und ich habe mir das nie merken können. Kann auch sein. Jag hoppas att jag får möjligheten att studera i Köpenhamn. I hope. Okay. At jag I will get a Möglichkeit. I get the opportunity to study in Copenhagen. Domaren studerar bevisen. And the judge studies the evidence. Jag tappar snart rösten. I lose. Tappar snart. I will soon lose my voice. Yeah, that's true. Mal kurz was trinken. A degree. Ein degree. Schreibe das mit einem E. Ein Grad, ich bin blöd. Mensch. Vilket syfte har den? Which purpose does it have? A union between Sweden and Norway. En. A union mellan Sverige och Norge. He likes to hear his own voice. Han tycker om att höra sin egen röst. If you have the possibility to come, you're welcome. Om ni har möjlighet att komma, så är ni välkomna. Bestimmt falsch. Ja, das war jetzt richtig. Und ein Grad. Super. Und Nummer 9. Children need a lot of sleep. Barn behöver mycket sömn. Sömn.
Vad är det här för ställe? What is this place? What is this kind of place? I mörkret ser man ingenting. In the dark sees one nothing, something, anything, ingenting. In the dark cannot see one anything. In the dark one cannot see anything. Jag ser ljuset. I see the light. Det finns inget ljus. There is no light. Det är ett intressant ämne. It's an interesting subject. It's like so we see this light. Det är ett light. Det är ett intressant tema. Min son går i sömnen varje natt. Son. Går i sömnen varje natt. Walks in his sleep every night. Vilka ämnen studerar du? Which subject do you study? Orationas as mensch. She writes a book about the subject. Hon skriver en bok om ämnet. Now we tried with no success. Vi försökte utan framsteg. Min sorg är som ett mörker. My sorrow is som ett mörker. Is like a darkness. Okay, like a darkness. Komisch. Jag har inga dåliga betyg. Jag har inga dåliga betyg. I have no bad grades. Betyg. Hon hade stora framgångar i Tyskland. She has had she had big great success in Germany. Vi försökte utan framgång. We tried without with no success. Hon skriver en bok om ämnet. She writes a book about the subject. There is no light. Det finns inget ljus. My son walks in the sleep every night. Min son går i sömn varje sömnen varje natt. Jag ser ljuset. Jag ser ljuset. Jag behöver 8 timmars sömn varje natt. I need 8 hours of sleep every night. I see the light. Jag ser ljuset. I mörkret ser man ingenting. In the dark. Cannot see one anything. In the dark one cannot see anything. Vilka ämnen studerar du? Which subject do you study? I mörkret ser man ingenting. In the dark one cannot see one anything. Så sitt riktigt. Ah, lägg mig. I mörkret ser man ingenting. In the dark,
one cannot see anything. Ja, jetzt hat. Super, haben wir das auch. Sehr schön. Und wieder eins geschafft. So gut, dann bis zum